oss. Välkomna till Kanal 7. Jag tror att prata med journalister är intressant. Det är därför har jag intervjuat en rad av journalister och programledare som Hasse Aro, Erik Fistelius, Stina Dabrowski, Stig Fredriksson, Dilcha Demirbag, Göran Rosenberg, Göran Greider, Kurdo Baxi, också Maria Pia Boetius. Nu gäller Lena Sundström. Välkommen Lena. Tack så mycket. Lena är kolumnist i Aftonbladet och tidigare i Metro, har varit programledare på Kalla Fakta TV4 och började som journalist vid Piteå-tidningen. Lena, du kommer från Korea som 6 månaders barn som hittades i en korg på trappan till en barnhem i Seoul. Lite som Moses. Ja. Ja, vad säger jag om det? Ja. Min dotter säger att om jag skaffar fler barn så vill hon att jag lägger det i en korg och sätter en lapp på och skickar bort det, för jag ska bara älska henne och hennes syster. Jag hade en väldigt dramatisk början på mitt liv, kan man väl säga. Sen har det varit ganska odramatiskt egentligen från det att jag kom till Sverige. Men det är ingenting som jag har inte grubblat sådär jättemycket på det faktiskt. Det har ju varit ett period. Du har tagit det på ett annat sätt. Det är väl sådär som jag kan tänka mig att det är för andra människor med olika bakgrund, att man kommer från olika länder och sådär, att det är en del av ens identitet och det är en del av ens bakgrund, men det är inte detsamma som en identitet. Jag är adopterad, men jag identifierar mig inte med adoptivbarnet eller med, utan jag är så mycket mer såklart. Vi är ju människor. Men har du haft behov av att veta om dina rötter? Nej, alltså i mitt fall är det ju lite speciellt i och för sig, i och med att det går ju inte, i och med att jag blev lämnad i en korg, så finns det inga möjligheter att spåra mina föräldrar eller mina syskon. Min syster som också är adopterad, hon har en tvillingbror i Korea och hon har en familj och där finns det namn och till och med adresser och sådär. Men hon har inte heller varit intresserad faktiskt. Och jag tror aldrig man, det är ju det där med biologi och blod och vad som påverkar mest och miljö och sådär. Men man ska nog inte, kan aldrig underskatta betydelsen av miljö och kärlek. Och... Men betyder detta att du slutar ditt eget identitetssökande? Jag har aldrig börjat det på det sättet. Sen söker man ju hela tiden efter sin identitet på en massa andra plan. Som människa, om man blir äldre och förhoppningsvis lite klokare. Men samtidigt så blir man ju mer och mer knäpp om åren, kan jag tycka. Och att man hela tiden söker sin identitet inom den värld som man lever i idag. Men det innebär ju inte att man måste söka sina rötter, biologiska rötter. Utan man kan ju söka sin identitet på en massa andra sätt. Utan att det behöver handla om biologi eller blod. Eller det skulle vara fantastiskt om alla andra utlandsadopterade skulle tänka som du tänker. Ja, alltså det är olika. Och jag tror att på samma sätt som barn påverkas olika av att föräldrar skiljer sig. Mm. Eller att man påverkas olika av olika motgångar eller framgångar. Så påverkas vi olika även av så, alltså adoptivbarn påverkas också olika. Vi är ju helt olika människor. Så att man får både respektera dem som vill söka sina rötter och som tycker att det är viktigt. Och sen får man respektera dem som inte vill det. Sen tror jag att det är farligt alltid att när man gör det till en del av sin identitet. Det är ju som allt annat att det blir så många andra vägar som blir stängda. Om man gör det till att om jag åker till Korea, söker mina rötter, hittar min biologiska mamma, då kommer mitt liv att lösa sig. Alltså, för så är det ju aldrig. Men det kommer kanske bli frustrerande att träffa sina biologiska föräldrar och miljö och allt. Det kan också finnas motsättningar. Ja, framförallt tror jag alltid när man målar in någonting i ett skimmer. Och så blir det ju också en väldigt romantiserad syn för att man som aldrig har blivit konfronterad med verkligheten. Ja, så att det är nog svårt. Lena, har ditt liv påverkats som utlandsadopterad? På vilken sätt? Nej, väldigt lite måste jag säga att jag tycker att det har påverkats av det. Men det är ju som, alltså å andra sidan, det är ju som jag pratade med en tjej när jag var i Danmark då och skrev den här senaste boken Världens lyckligaste folk.
som heter Jellis, som pratar om hur det är att gå med slöja och så i Danmark. Mm. Och man, hon säger, det är ju ingenting som, jag går inte och speglar mig själv varje dag och tänker, oh vad konstig jag ser ut, eller vad odansk jag ser ut, utan jag känner mig dansk och jag känner mig som Jellis, och så är det ju, man har ingenting att jämföra med på det sättet. Jag känner mig som svensk och jag känner mig som Lena, och så funderar jag inte så mycket på att jag är adopterad. Men undrar du varför du lämnade just du, eller jag som säger, bort, eller? Nej. Inte? Nej. Alltså jag känner mig bara oerhört lyckligt lottad över att ha fått landa just men, i men kanske Sverige. Mamma val var att du skulle få det bra kanske? Ja, ja det får man ju utgå ifrån att det fanns någon. Det är en mamma som lämnar. Men sen finns flika på en gång. Nej. Men sen finns det också en väldigt, väldigt romantiserad syn på föräldraskap i Sverige, i vårt välfärdssamhälle. Mm. Att man glömmer, att man säger att vi sätter alltid barnen i första rummet och kärleken till barnet övervinner allt och så vidare. Men bara att för två generationer sedan så lämnade, övergav kvinnor och sina barn för att själva kunna få det bättre. Och alltså det, jag tror vi har glömt också att vi tyvärr framförallt alltid är människan egoist. Sen så kan du... Vi pratade mycket om adoptiva barn, men sällan om adoptiv föräldrar. Vad är din relation med dina adoptiva föräldrar? Alltså som vilken annan föräldrarrelation som helst skulle jag tro. Morsan tycker att jag är för slarvig och städar för lite. Och så är de väldigt stolta över mig också. Så vi bråkar och älskar. Men helt, helt vanlig. Din födelsedatum är påhittad. Varför blev 8 mars? Ja, det är ett bra datum. Kvinnodag. Jag hittades den 8 april och de tyckte att jag såg ungefär en månad gammal ut när jag låg där i korgen. Så att då bestämde de sig för att 8 mars blev ett bra datum. Så de fick ju hitta på mitt namn också. De gav mig, jag hette Kyung Ran och Kim i efternamn. Och hette jag, men det är ju borttaget nu. Jag heter fortfarande Kyung Ran. Men, och det betyder sällsynt blomma om man ska översätta det. Och det tyckte jag var jättefint. Ja. När jag var, eller det tycker jag fortfarande. Men sen fick jag höra att de tydligen, att i motsvarigheten till att döpa någon till Anna Svensson eller sånt där, de gav mig det absolut vanligaste namnet som finns i Korea. Så att namnet, födelsedatumet är påhittat. Elena, varför inte lyfta din erfarenhet som adopterad och hjälpa andra utlandsadopterade? Och prata och positivt om hela situationen som adoptivt barn. Jag tror, alltså det vill jag väl känner att det bästa sättet att hjälpa andra, eller hjälpa andra, men att det är väl att just visa på att man framförallt är människa. Mm. Alltså precis på samma sätt som inte vi ska bli begränsade till att se människor som invandrare eller muslimer eller koreaner eller svenskar. Så att man är framförallt en människa. Och men i alla fall du hamnade i en grupp utlandsadopterade. Det tycker du väl att det är viktigt att precis som att jag bara ska finnas och göra allt det som jag brinner för. Alltså alla mina politiska ämnen som jag brinner för och de samhällsfrågor som jag brinner för. Och sen råkar jag vara adopterad på samma sätt som jag hoppas att Sverige i framtiden, för vi är fortfarande ett väldigt tokhomogent land, men att vi i framtiden ska bli, alltså invandrare eller muslimer eller vad det nu kan vara, ska bli en naturlig del av samhället verkligen på det sättet att vi, det borde vara självklart, vi slutar se varandra som invandrare eller adoptivbarn, utan vi ser bara varandra som människor eller programledare eller journalister eller vägarbetare eller bibliotekarier, att det på något sätt vi får definiera oss själva som människor. Har du gjort någon resa till Sydkorea? Nej, alltså jag tycker jag är ganska filmintresserad och jag tycker att koreansk film är helt fantastisk. Och det är först på senare år när den har haft ett stort genomslag som jag har blivit lite sugen på att åka dit. Annars så har jag hört så mycket, alltså det finns oerhört många länder som jag skulle vilja resa till först. Jag har inte hört så jättemycket sak om Korea innan dess som gör att jag känner att jag vill absolut åka till Korea. Och jag har ju som sagt inga rötter och söka på det sättet. Min syster då som har en familj där hon fick min pappa frågan någon gång för något år sedan om du vet väl att vi betalar din biljett om du vill åka dit och så. Och då frågade hon om hon fick ta pengarna och åka till New York istället.
Du debuterade som författare 2005 med boken Saker jag inte förstår och personer som och personer jag inte gillar. Mm. Jättefint titel. Du kallas i Sverige Michael Moore, visste du det? Ja, jo, jag har hört det. Lena är rolig, polemisk och radikal. Hon är lite som Michael Moore säger. Några. Vad hände med pensionssystemet handlar boken om? Elmarknaden, alkoholpolitiken och statliga spel i kasino. Du kritiserar ganska mycket socialdemokraterna. Lena följer spåren efter socialdemokrati. Det handlar nämligen om sossarna på väg att bli moderater. Mm. Varför säger du detta? Ja, alltså, vi har ju gått mot en mittenpolitik. Det är vi ju inte ensamma om. Utan alla i mitten! Alla ska in i mitten och slåss om samma väljare. Och det har vi ju sett samma utveckling i England. Samma utveckling har skett även i Norge och Danmark och sådär. Och det är väl framförallt det oärliga i det. Att det har skett ett systemskifte. Inte genom att folket egentligen har röstat igenom ett systemskifte. Utan men du var sos i borgen. Jag var socialdemokrat. Alltså jag kom ju från den bakgrunden där jag aldrig varit aktiv socialdemokrat. Men jag röstade på Socialdemokraterna länge. Och min mormor var ju jätteövertygad socialdemokrat. Det fanns ju ingenting någonsin som skulle kunna, alltså ingen skandal som skulle kunna vara så stor eller inget svek som skulle kunna vara så stort att hon någonsin skulle överge den lojaliteten. Och det beror ju på att min mormor var piga. För henne så stod Socialdemokraterna för de som verkligen hade förändrat hennes liv och många med hennes liv. Så betydde oerhört mycket. Jag hade en annan släkting där det var när Astrid Lindgren kritiserade Socialdemokraterna för den här Pomperipossa-skatten. Så blev hon så arg. Det var förbjudet att kritisera Socialdemokraterna. Ja, det var totalt förbjudet. För det var den här jättelojaliteten. Och hon bar upp alla Astrid Lindgrens barnböcker på vinden så att ingen skulle få lösa. Alltså, det var så. Men, och det är ju också den här lojaliteten som Socialdemokraterna har missbrukat under en massa år. Alltså att man har sagt, lita på oss. De vann sig i makten, har makten hela tiden under en lång period kanske. Ja, man gör ju det. Men sen är det också, det är väl högst mänskligt det också, men att man ändå har missbrukat ett konkret beteende för att någon säger... vi litar på er och så har man sagt ja, jag litar på oss och så har man då genomfört då, försäljning av Telia-aktier där massa människor, bland annat min mormor blir inlurad och jättestora förändringar av pensionssystemet som innebär att de som absolut mest skulle behöva pensionsförsäkringar idag inte de, alltså de pensionssparar överhuvudtaget. Lena, men kanske det är starkt att säga, när började Socialdemokraterna, säger du, låta som moderater och moderaterna låta som socialdemokrater? Vem blåste åt oss och varför? Mm. Det är så starkt precis i före valrörelse. Är det rätt att kritisera ett parti så hårt? Absolut, eller jag tycker väl framför allt att det är jätteviktigt att vi kritiserar dem för just den här typen av konkreta sakfrågor. Mm. Jag är ganska ointresserad någonstans när Jan och Karlsson har köpt hem prins Olivier, det här vinet som han hade köpt på en kräftskiva och så hade de något möte. Men visst, man ska granska sånt också, men samtidigt så är det ett problem att vi har en tendens att tokgranska Toblerone-affärer när det handlar om vin till en kräftskiva eller alltså den typen av... För men, det är så lätt. Men det är viktigt, kanske inte så viktigt att göra sådana fel. Som kan ändra sig folk att rösta för ett parti eller inte. Alltså jag menar ju att det som verkligen påverkar ett samhälle och som är farligt, det är de här dels små förändringarna som sker så långsamt och i smyg så att vi inte ens märker av dem själva. Men också de här alltså, som verkligen handlar om konkreta politiska förändringar, det som politik egentligen handlar om. Och fokuserar vi då på en Toblerone-affär till exempel, så missar vi alla de här viktiga sakerna. Då blir vi förblindade och så tror vi att nu har vi verkligen granskat det här eller nu har vi avslöjat dem. Och så kan de fortsätta med det som vi verkligen borde haft ögonen på. Elena, en sak som intresserar mig personligt, det är pensionssystemet. Kan du lägga till någonting om det? Vilka förändringar gjordes man? Kommer ihåg att i Chile till exempel, vi behövde en statskupp för att förändra pensionssystemet. I Chile, i mitt land. Men här i Sverige, det händer en förändring utan att det skulle hända någonting i praktiken.
Alltså det var ju en enorm konsensus. Det var ju det som också är så svårt, att det kuppades igenom, menar jag, på ett sätt. Och också genom att man såg till att alla var överens, och de som inte var överens lämnade man utanför, som Vänsterpartiet då. Alltså man hade smygmöten, man hade dubbla möten. Så att dels hade man de här officiella mötena där alla partierna kom, men eftersom man märkte att vänstern då var väldigt kritiska så lämnade man dem utanför och hade extra möten där de inte satt med. Och en rad massa andra exempel som jag nämner i boken. Men det handlar ju också om att det har blivit någon slags den enda vägens system, att man talar om att så här måste pensionssystemet se ut. Mm. Det finns ingenting annat. Vi har inte råd med det gamla systemet. Därför måste vi ha det här. Men det var någon annan alternativ. Det kanske det är lättare att kritisera. Och du kritiserar ganska mycket. Och du är specialist för det. Mm. Men jag tror att man får kritisera. Men också man får också ge alternativ. Mm. Till exempel. Mm. Nej, det finns absolut alternativ. Och jag har ju pratat med ekonomer efter att boken kom in. Som har räknat på andra möjligheter att konstruera ett pensionssystem. Och det är ju egentligen alldeles självklart. Att det måste ju finnas andra möjligheter än det systemet vi har idag. Där vi pumpar in miljarder som faktiskt till stora delar rinner ut till bankerna som tjänar pengar. Bankerna är de enda hittills som har tjänat pengar på pensionssystemet, medan pensionsspararna går med förlust. Och det är enorma pengar. Det är inte rimligt. Lena, din andra bok publicerad 2007. Känns det fint att finnas en dock till? En och till jättefint. Kan du prata själv om den här boken? Ja, alltså egentligen, det är ju en textsamling från början, eller var tanken att det skulle vara en textsamling. Samtidigt tycker jag själv att det är väldigt svårt, och jag tycker det är viktigt att man ser tillbaka på vår samtidshistoria, för att jag tror att vi behöver lite distans ibland för att kunna se hur absurda vissa grejer är, eller komiska, tragikomiska. Men samtidigt är det väldigt svårt att läsa krönikor på rad, tycker jag själv, att det blir så, har en viss dramaturgi, de är upplagda på samma sätt, så att ibland kan man köpa krönikesamlingar och så hamnar de i bokhyllan, men man läser aldrig dem. Och så läste jag faktiskt Stefan Sundströms, han har gett ut två krönikesamlingar som är helt fantastiska, som man bara rinner igenom för att de är insatta i ett sammanhang. Så jag tog alla mina texter som jag var mest stolt över, som jag har skrivit genom åren, som ändå jag tycker säger väldigt mycket om vår samtid, och som bearbetade dem väldigt, väldigt, väldigt mycket. Jag kortade och förlängde och skrev till och sådär, så att det mer skulle sättas in i någon slags dagboksflöde. Som att man skulle kunna läsa den från pärm till pärm. I augusti 2009 kom din tredje bok, Världens lyckligaste folk, som handlar om hur den anti-mot-invandrare politiken i Danmark ser ut. Varför har det ironiska titel Världens lyckligaste folk? Ja, alltså det är alltid svårt med titlar och sådär. Vi visste att vi ville ha, en kompis till mig som gjort omslaget, vi visste att vi ville ha det här lite nationalistiska, kulturrevolutionistiska omslaget. Just det. men sen så, det var faktiskt min mamma som kom på titeln när hon låg på stranden en dag. Och så ringde hon till mig, nu vet du vad boken ska heta. Nej, men de blir utsedda gång på gång till världens lyckligaste folk enligt såna här internationella undersökningar. Och det är ju en ironisk titel. Jag har fått frågan både i Danmark och Sverige om danskarna är världens lyckligaste folk, och jag brukar säga eller det var. Nej, men jag tror att det är väldigt svårt att vara lycklig om man är rädd. Ja. Och Danmark idag är ett land och har en politik som bygger väldigt mycket på rädsla och ängslighet. Alltså att man sluter sig som land, och då tror jag inte att det går att vara lycklig. Man måste vara öppen och man måste möta människor och ha dialog för att kunna bli lycklig och trygg. Lena, boken blev nominerad till Augustpriset. Vilken betydelse har det att bli nominerad för dig? Jättestor betydelse. Det är en viktig betydelse till författaren. Alltså, man kan ju kanske lätt att tro att det blir någon sån här fåfänglighet.
Och det är det. Jag kommer ihåg att jag såg en utdelning av, det var någon sån här, på Guldbaggegalan så har de någon get som de delar ut som någon slags hederspris. Och han som fick geten sa att jag ska sätta den här geten på min skrivbord och så ska den få viska. När man sitter där och jobbar så tänker man, jag är värdelös. Och då ska den här geten få viska i mitt öra, du är enastående. Och jag tänkte, får jag Augustpriset så ska han, August, få stå där och viska med ett öra att vi är enastående. Nej, men det är en sån fruktansvärt mentalt jobbig process att skriva en bok, för att det är, man pumpar in en massa liksom egna pengar i på, det är ingen som, om man inte skriver deckare så är det ju världens brakförlust rent ekonomiskt, men framförallt mentalt, att man, det är som att springa ett maraton och inte ens veta om man kommer få ett diplom när man kommer fram, för att man vet inte hur det kommer att bli, man vet inte om man kommer klara av det eller om det kommer att bli intressant eller om någon kommer att läsa den, och det finns så många om. Och efter att man har skrivit en bok, eller i alla fall jag när jag har skrivit mina böcker, så är det med en känsla av aldrig mer, jag gör aldrig om det här. Men då räcker det med en nominering för att man ska känna att jag gör det igen. Ja. Men sen betyder det extra mycket för mig. Det betyder väl mycket för alla. Men eftersom jag har valt att skriva om politik på det sättet som jag gör, vilket jag är ganska ensam om, eller jag skulle faktiskt vilja säga helt ensam om i Sverige, att så tydligt skriva om tunga ämnen fast att använda mig av humorn. Och då är man alltid rädd för att priset ska vara vinsten är att fler läser det, att man når ut till andra människor som man inte är liksom de här som alltid läser politiska böcker annars. Men man är rädd för att priset blir att man inte blir tagen på lika stort allvar. Och där är ju Augustpriset ett väldigt, väldigt tungt pris, och det blir ett erkännande av att vi ser att även om du skriver lättsamt om det så är du dödsallvarlig. Och det... Lena, kan Sverigedemokraterna bli lika framgångsrika i Sverige som Dansk Folkeparti i Danmark? Kan det vara? Om Sverigedemokraterna kan bli? Alltså det beror ju på oss. Det här är ju en bok utan slut än. Så det är vi som skriver slutet, och det är viktigt att påminna om man tittar på USA, hur fort det kan röra sig. Så USA är ett enormt land, alldeles nyss förknippade vi USA med en väldigt aggressiv utrikespolitik, med en president som hade väldigt konservativa, nästan religiösa konservativa värderingar. Och sen röstar samma land fram en president som är väldigt liberal och en färgad president. Väldigt... Och allt det här ryms inom samma land. Så vi får liksom aldrig glömma att det är faktiskt hela tiden är maktgivarna som påverkar hur det politiska läget ska se ut. Om vi kommer tillbaka till Sverige. Det beror på Socialdemokraterna, säger du. Som Danmark försökte slå hål på dansk folkpartiretorik, men misslyckades och sen övertog samma språk. Det kan hända samma sak här i Sverige. Absolut. Alltså när jag började med boken så var det många som sa att det skulle aldrig kunna hända i Sverige, det är så annorlunda och så vidare. Men då, det är väldigt viktigt att komma ihåg att främlingsfientlighet är inte typiskt danskt, det är typiskt mänskligt snarare. 1998 så stod partiledare från vänster till höger i Danmark och sa att ni kommer aldrig bli rumsrena och ni kommer aldrig få något inflytande över Danmark. Och det hände så sent som, alltså jag menar, det här var 1998, 2001, så satt de i en vågmästarroll i regeringen. Allt hade förändrats. Det kan självklart hända i Sverige också. Ja, och sen då säger det också på borgerliga partier som i Danmark bildade regeringen med stöd av Dansk Folkpartiet. Men Renfjell säger inte att det skulle göra så som Danmark. Renfjell. Det är ju återigen det här med hur... Viktigt är med hur enskilda personer agerar, och det är väldigt, väldigt viktigt vad Reinfeldt skulle ta för beslut i ett sånt läge, om han tycker att det är viktigare att regera. Vi hoppas att det händer inte samma sak här i Sverige. Om man ser på Norge till exempel, där Fremskrittspartiet faktiskt är ännu starkare än vad Dansk Folkeparti är i Danmark, så har de svagare makt för att den norska regeringen fortfarande inte släppt in dem. Sen får vi se det, vad det beror på sen. Det kan ju bero på att de inte har känt sig tvungna på samma sätt som man gjorde i Danmark. Den sista frågan, då säger du också att det beror inte på makthavarna utan på maktgivarna. Vad vill du säga här?
Till exempel att arbetarklassen röstar för högerextremista partier? Eller? Alltså jag tror att det viktiga är ju att vi påminner oss om att vi faktiskt har makten att påverka och förändra. Återigen, vi kan titta på USA som ett tydligt exempel. Mm. För att jag tror det farligaste som finns det är när man ger upp. Alltså när man känner att det spelar ingen roll vad vi gör, spelar ingen roll vad vi röstar på. Det kommer ändå bli ungefär samma politik eller ja, med uppgivenheten. Det tror jag är det absolut farligaste. Och man hör människor som pratar om att de kanske inte ska gå och rösta och så vidare. Det är ju att vi återigen påminner oss om att det finns människor som riskerar sina liv för att gå och rösta i vissa länder. Det är det finaste vi har och det ska vi verkligen värna om. Tack så mycket Lena Sundström för att du kom till Hola Hola Amigos. Tack så hemskt mycket för att jag fick komma hit. Ja, vilken lyckligaste folk borde läsas av alla som vill försöka förstå vad som har hänt i Danmark. Tack så mycket för att ni tittade på det här programmet och fortsätt att titta på Kanal 7. Ciao, ciao.